Hey, welcome to my video. Oh, for yourself. Kom. Vänta, Dex ska vi prata lite. Här har vi ätit idag. På... Ja, alla tog det. Mamma och pappa tog något typ nasi goreng eller vad det heter. De tog en kycklinghamburgare. Det här heter typ... vänta vad det heter. Ja. Här kan man också äta, det typ mest här. Vill leka lite? Så det är alltså The Cashew Tree, för att jag såg att det stod. Och sen var där toalett. Väldigt elakt. Men det är han. Ja, och här finns det ett typ lekställe. Här kan man alltså leka. Ja, ja, då har vi visat det här då. Då går vi till mamma och pappa. Ja, här då grabbar så har vi mamma och pappa som betalar för dem. Hej, hej, hej. Ja, vad tycker ni om det här då? Jag sitter på nära där vi bor. Yes. Och allting är ekologiskt och närodlat och sådär. De säger att de försöker få allting lokalt. Ja. Ja, det var allt för oss. Ja. Ses ni. Lämna en like.